Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Allsvensk besök här på onsdag kväll. Ja, det är inte så ofta det kommer allsvensk besök, så att det är ganska stort. Och därför tycker jag man ska ta chansen nu som Karlstadbo komma och kolla på oss. Sirius möter ni också då. Vad gör ni för något extra här inför den här matchen för att få lite bättre tryck? Ja, men grejen är så här, vi hoppas på att det ska komma 1000 personer här, och vi har gått ut lite hårdare i vår marknadsföring. Vi har jobbat med tidningsannonser, vi syns i Glimt, vi har radioreklam. Vi har hört av oss till idrottsklubbar runt om i länet faktiskt. Erbjuder alla deras spelare gratis inträde, ledare har också gratis inträde, så att ja, vi har gått ut lite bredare och lite större inför den här matchen och hoppas väl på 1000 personer. Sirius har varit några år i Allsvenskan här och kämpar en liten bit ner, men har några profiler ändå både i laget och på tränarbänken. Ja, han tränar, så jag har Henrik Rydström, och han är alltid rolig att lyssna på. Han säger väl det han tycker och tänker ofta, och han ska ju komma nu innan matchen och berätta lite för våra sponsorer som vi också har bjudit in då, så att det blir kul. Sen ja, de slåss för överlevnad, så, och vi mötte dem här nu i vintras i en ganska jämn match. Den gången fick vi stryk, men vi hoppas att vi får revansch den här gången. Lite paket och lite andra erbjudanden som ni har till fighten. Ja, vi har väl inte så många paket, så utan sponsorer har vi bjudit in då till mingel innan, och där får de träffa båda tränarna och så får vi käka lite och sådär, men inga direkt paket, det har vi inte. Jag tänkte för klubbarna, lagen då? Ja, föreningarna, de har vi ju till. Där får man ju, precis som jag sa, är man under 17 år så går man in gratis, och är det så att man är ett A-lag som vill gå, så kan man köpa en lagbiljett för 500 kronor, så får alla gå. Och även juniorlagen då. Och plus att vi då får med 10 tränare från varje klubb som har möjlighet att gå in gratis. En pinne här i helgen mot Vasalund då, och det lever verkligen i allra högsta grad den här höstsäsongen för Karlstad bollklubb. Ja, nu är det 7 raka här utan förlust, och nu fick vi en pinne. Och den ska vi kanske vara lite glada för. De hade ju en straff i slutet och som de bränner åt ribbskott där, samtidigt som vi också gör en betydligt bättre andra halvlek. Men starkt ändå att plocka den poäng mot Vasalund som är svårslagna. Vinner den här matchen kan det bli lite ännu större fighter på gång. Ja, vinner vi den här matchen så går man ju vidare till Svenska Cupens gruppspel. Precis som vi gjorde förra året, och då mötte vi ju 2 allsvenska lag och så Halmstad BK från Superettan. Så att det är roliga matcher. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.